När du sa i början här om att ni gjorde en storyline till den här grejen i Globen. Kan du inte säga någonting om det? Hur jobbade ni med det? Det var ju rysligt svårt. Jag skulle stå där på scen och tala om att det som Jimmy Åkesson har sagt i 2-3 år, det är fullständigt rätt. Det var ju själva utmaningen. Och få Globen att ställa sig upp. Ja, jag skulle ställa mig upp och säga, hur gör man det? Nu är det klart att om man måste få fram 8 miljarder för flyktingmottagaren, kanske man ska ta en del från biståndet, en del från militären, en del från forskningen på Karolinska institutet, som jag brukar säga, bara för att inte skylla på någon annan. Eller varför inte medieforskningen till exempel? Och så visade jag, för Globen var då Syriens befolkning, var det än var 2000, så tog jag tredje främsta rad när vi fick resas upp, det var de som är i Sverige. Och de levde sig så in i det, så när jag stod där så bara tittade de på mig. Men då hade vi bestämt oss att då skulle jag säga välkomna till dem. Då fick jag lämna den lilla konstpausen och då fick jag applåden. För då var grundbudskapet för hela sammanhanget, det var, vi välkomnar er, men ni är ju, det är ju inte där huvudproblemet var. Och sen visade vi då faktumen att det bara var 3% som har kommit till EU. Och sen var det Ola som tvingade oss att ta fram siffrorna då. Så var det 500 kronor för var och en som kommit till Sverige. Och 25 kronor skulle vara flyktinglägret, men vi har bara betalat 10, va? Och sen har ju allihopa snappat det här nu till slut, va? Att det jag säger är precis det som Sverigedemokraterna har sagt. Men då sa vi, det var Olas formulering, vi får inte låta Sverigedemokraterna få monopol på en sanning. Va? Det är väldigt farligt att göra det. Och då blir man någon slags sådär, det kan man inte säga, för det har han sagt. Va? Sista 7 dagarna var det 1000 om dagen som kom nu och sökte asyl. 1000 om dagen, om det fortsätter i 1 år, så kommer det att ta 2% av svenska bruttonationalprodukten bara att ta hand om de första året. Det sa jag väldigt tydligt. Det går ju inte genom att alla syrier kommer hit.